Vi kommer att ha en giveaway på den här AK-47 Asimov. Glöm inte likea, prenumerera och kommentera om ni vill delta. Hej! Hela mina sexiga gamlingar dicks och välkommen tillbaka till en helt ny video med mig, Svensk Drama. Idag är vi inne på Daddy Skins. Vi har $550 att spela för och vill ni deposita så klicka på högra hörnet, plusset. Så skriver ni in min promokod Svensk Drama. Klicka på apply så får ni 5% plus att ni kan öppna de caserna som jag skapar i free battles som jag ska visa er just nu. Så tack vare att ni använder min kod på Daddy Skins så kommer jag göra en free arena där du som använder min kod kan joina den här case battlen helt gratis. Så det finns 3 platser just nu. Det enda ni behöver göra är använda koden Svensk Drama på sidan. Och så kan ni bara joina här helt enkelt. 3 stycken platser. Och så kan man få helt gratis skins helt enkelt bara genom att använda koden. Så det är very nice. Okej, så vi börjar med en classified case för $5.85. Let's fucking go. Och det första vi får är en Galil Echo. Usch, usch, usch. Inte det bästa. Vi säljer den. Okej, boys. Så vi har joinat här. En $29 battle. Och vi leder inte. Okej, andra casen. Oh, Shallow Grave. Nej, oh, han fick någonting dyrt. Okej. Vi ligger väldigt... Vi ligger sist, boys. Vi ligger inte bra till. Nej, jag tror vi torskar den här. Japp. Okej, GG. Vi förlorar. Okej, vi går vidare till en covert case för $10. Ska vi se vad vi kan få härifrån. Jag kan ju sänka den kanske. Okej, profit. Royal Paladin. Nice. Vi gick profit i alla fall $5 eller någonting. Vi säljer den och kör 2 till. Jag gillar den här. $20. Let's go. Kom igen. Covert case och vi får... Oh, 20. Den är bra och den är mindre bra. Okej, vi gick $5 profit. Okej, helt okej. Okej, boys. Vi kör Lucky Grave. Vi kör 3 stycken. $55. Let's go, let's go, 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 go. Och vi får bajs. Vi får väldigt... $38 fick vi tillbaks. Så vi gick ganska mycket minus. Okej, vi joinar en 42 battle. Och första casen blir... Oh, vi leder, vi leder. Okej, okej. Andra. Oh, wait, oh, oh. Boys, vi vann. Nice, vi vann. Vi la in 42 och vi vann $87. Fan vad nice. Okej, vi joinar en case battle här. $28. Oh my god, han fick en... Oh my god, han fick en för 17. Holy shit. Okej, boys, det ser inte så ljust ut för oss. Nope. Nej, nej, nej. Det här går aldrig alltså. Holy shit. Ja, yeah. Okej. Femte lådan, Cyrex. Nej, vi behöver något mirakel alltså. Vi behöver något fucking mirakel för att vinna det här. Han har 40, jag har 20. Nej. Ah, ja, GG. Vi förlorar den. Okej, boys. Vi kommer köra en stor jävel här. $115. Let's fucking go. Okej. Första casen. Första casen. Nej. Fuck. Okej, vi måste ha den här. Grim case. Nej. $115. Åh, oh, jävlar. Den payar inte ens. Okej, boys. Så vi har createat en $120 battle. Och det är 5 stycken lådor här. Och vi får hoppas att någon joinar oss här helt enkelt. Okej, boys. Mexicano men har joinat oss här. Första lådan missar vi. Andra lådan. Okej, han fick någonting helt okej. Tredje lådan. Kom igen. Okej, det är inte för sent än. Tiger case lådan. Buzzkill. Oh, vi leder. Vi leder. Oh my god. Sista lådan. Oh, kniv, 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 kniv. Yes, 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 yes. Okej, boys. Vi vann den, men vi fick inte mycket profit. Tyvärr alltså. Okej, okay, boys, vi har ju en $76 battle. Och det är bara covert cases. Okej, okay, vi ligger back lite. Andra lådan. Okej, okay, vi ligger ledning. Oh, 15. Vi leder. Okej, okay, vi leder fortfarande med 19. Nästan 20. Okej, okay, femte lådan. Det verkar som att vi leder. Oh, det är tight nu. Det är jävligt tight. Okej, okay, vi leder fortfarande. Oh, vad tight det är. Kom igen. Nej. Ah, fuck, han tog ledningen. Kan vi ta den i sista? Kan vi last casea honom? Nej, fuck också. Ja, vi torskar den. Aj, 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 hasse. Okej, boys. Vi kör en all-in. $112. Okej, boys. Okej, boys. Nu kör vi. Vi har... Oh! Kniv i första! Kniv i första! Let's go! Okej, kan vi ta det här? Kan vi ta det här? Let's fucking go. Kniv i första jävla caserna. Kan man dopp nu? Åh, nej! Åh, oh, payoffs, han payoffs. Oh my god, åh! Oh! $700!
700 fucking dollar. Oh my god, kolla bajonetten. Bajonett Gamma Doppler Factory New, 422 dollar. Boys and Grills, vi har sån sjukt jävla flyt på den här sidan. Boys and Grills, tack för att ni har kollat på videon. Glöm inte att likea, glöm inte att kommentera. Vill ni det på sitta på sidan, klicka på plusset i högra hörnet, så kan ni skriva in svensk drama, klicka apply, så får du 5% när ni depositar. Plus att då kan ni gå in på arenas och joina min free battle. Det är helt gratis, bara joina. Men det enda du behöver göra är att använda min kod svenskdrama på sidan. Så tack så mycket för att ni har kollat, så får ni ha en fortsatt trevlig dag.